Hej alla Farmen-tittare, mitt namn är Di Omar, jag är en av deltagarna på Farmen 2018. Och den här plattformen kommer ni se allt som har hänt som inte har visats på TV. Den här kanalen, den här platsen för oss farmare att uttrycka oss själva och berätta vad vi känner, vad vi har gått igenom och våra reflektioner. Ni får se oss reagera på saker och ting som har hänt under farmen. Det har varit sjukt intensiva veckor. Den här resan, det har bara gått en vecka. Det kommer finnas två stycken avsnitt som sänds på min kanal här, jag är en youtuber. Jag gör vanligtvis reaktionsvideos. I veckans avsnitt har det hänt ganska mycket. Vi har en hel del farmer som har en hel del att säga. Oh, let's get to it! Bästis, goddag! Rocco! Vet du att du ser jättefint i serien på, vad heter, mycket fint. Min fru tycker att du är jättefin och mycket vacker. Hälsa din fru så mycket från mig. Det ska jag göra, hon gick utanför med min barnbarn. Vad känner du efter du har sett dig själv på TV? Jag känner så här. Först och främst, jag är lite småförvånad, du vet, att se mig på TV. Sen, den andra, jag tycker att det gick faktiskt bättre än jag trodde. Förstår du? Jag trodde det skulle varit mycket skämmigare och mycket sämre, men jag tycker vi skötte oss mycket bra. Och jag tycker de flesta av oss gjorde mycket bra ifrån sig, så jag är nöjd med de flesta. Jag är inte nöjd kanske med tre personers beteende, resten jag är mycket nöjd. Du är nöjd med ditt eget beteende? Vad sa du? Är du nöjd med ditt eget beteende? Jag är nöjd. Jag är nöjd faktiskt, övernöjd. Därför jag träffade mycket folk på stan. Speciellt idag, jag gick lite på en köpcenter, det är största köpcenter i Norden och i Skandinavien. Och många kom och pratade med mig och de bara, vi är stolta över dig att du har så fint beteende. Då måste jag fråga, vilka är de tre och varför är du inte nöjd med deras beteende? Så här, jag är inte nöjd med Kirsis beteende, men jag förlåter henne, det är glömt. Den andra, jag är inte nöjd med Anns beteende. Hon snackade också mycket mot vinden, du vet. Hon snackade mycket och gjorde ingenting. Och sen den tredje, jag är lite förbannad på Louise. Varför hon tillät sig att Kirsi, hon gick i Kirsis, vad heter, nivå. Hon skulle inte tillåtit att gå på Kirsis nivå. Så de tre har, jag är inte förbannad på dem, men de tre har överraskat mig lite grann. Jag trodde faktiskt de skulle haft mycket mer professionellt beteende. De visste att vi kommer på farmen. Han började gnälla där med Paolo på hygien på allt annat. Hon har inte kommit till en hotell med fem stjärnor, hon har kommit på farmen. Hur tyckte du vår kommunikationsskola gick? Du och jag hade ju en konversation. Och det här visades ju inte heller på TV. Jag och du pratade. Yeah. Sen kom JP in. Yeah. Och la sig i. Egentligen så hade ju vi redan kommit överens. Så kom JP in. Och liksom såg kameran och bara, nu ska jag göra lite show. Hur kände du för det då? Så här. Du vet, jag är en rutinerad man. 63 år. Jag visste inte till 100% att han vill fixa en show, du vet. Men jag visste ungefär lite grann. Så jag blev både lite beredd på det hela, men inte beredd till 100%. Mm. Men jag tyckte att vi gjorde jättefint ifrån. Ja, vi gjorde det. Speciellt jag och du. JP kom bara in där och bara la in. Vad var det? Exakt. Vi hade ju redan kommit överens. Vi hade ju redan pratat om det. Vi hade bara okej. Och så kom han in och ville starta till igen liksom, ytterligare en gång. Men jag tyckte du skötte det väldigt bra liksom. Jag insåg att du har också rätt. Ja. Så jag godkände. Jag godkände att du hade också rätt. Och jag gjorde det som du sa. Fast jag sa sen att jag gjorde det.
Jag gjorde som du sa och så gjorde jag som jag ville. Det var, men det är okej, för det blev bra liksom. Det är det som var huvudsaken. Det blev bra liksom. Huvudsaken, jag är mycket nöjd och jag är inte förbannad på någon. Jag är bara lite små ledsen på de tre som jag sa till dig, som de var lite gnällare. Mm. Och samma folk sa idag i Västerås när de träffade mig på, många kom till mig, du vet, och pratade, speciellt kvinnor, lite äldre kvinnor och yngre, alla möjliga. Oj, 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 Rocco de Macho! Oh, det är sant, och Fabio! Vad gnäller den där an när hon har aldrig gjort någonting? Kom hon där bara att gnälla några dagar och sen stack som en fegis hem? Alltså det som jag sa på farmen, helt enkelt, att Ann bestämde sig för att gå gör att en person som verkligen vill vara kvar på farmen också behöver åka. Så att hon har eller till och med så här, någon annan deltagare, hon har tagit någon annans plats. Det kanske har funnits en individ som hade ändrat hela farmen med deras närvaro, som aldrig har fått chansen för att Ann tog deras plats. Det är mest det som jag känner så här, det är frustrerande. Ja, det kände jag också. Ja. Bland annat, jag är förbannad på henne bara för detta. Mm. Det som hon snackade lite dit och hit, hon får göra det. Hon är deltagare, hon har rätt att prata hur mycket hon vill. Absolut. Precis som jag. Freedom of speech. Jag tyckte också att det var fegt av henne att hon förstörde åt någon annan plats och möjlighet. Mm. Kanske jag skulle stannat, förstår du? Mm. Nej. När det brann så var du en av dem som var mest aktiva i att försöka släcka branden och försöka göra. Du är så väldigt produktiv människa. Du vill göra saker. Du är en riktig doer. Men Mulle ville inte att du skulle göra någonting. Alltså det var lite friktion där. Hur kändes det när han sa ingen kommer sakna dig om du skulle åka? För det första, inte sant, för jag skulle personligen sakna dig. Och hur kände du? Så här, jag såg efter. Jag visste inte att Mulle hade sagt så, eftersom jag var mycket fokuserad att gå in och släcka. Jag visste vad man måste slänga vatten där Kirsti hade tänt extra, du vet, där hon behövde inte elda. Och det tänkte jag släcka direkt, du vet, att inte sprids mera. Men när jag såg att Mulle sa det, du vet, i program, då var jag lite förvånad faktiskt. Mulle är trots allt en människa över 50 år gammal. Så man måste, det är en man, du vet. Det handlar inte om någon gnällare. Jag trodde han var mera manlig typ. Men han visade sig faktiskt, jag vet inte hur man ska förklara, som en liten pojke och informerad. Och han visste inte egentligen var han befinner sig i denna stunden. Och han såg aldrig på allvarlighet. Så jag tycker, jag visste att alla ni skulle sakna mig, till och med han. Men han behövde inte säga sådär, förstår du? Så du missade det? Du hörde inte det då? Vad sa du? När han sa det så missade du det helt? Nej, nej, nej. Jag hade aldrig hört detta. Därför jag var så fokuserad på branden. Rocco, det var ett nöje att få lära känna dig. Det var kort, men det var så gott! Så gott! Yes. Det var kort men tillräckligt. Under kort tid då fick ni känna mig bättre än någon som hade inte ens hört av sig. Då kanske på 2 månader ni kunde inte ens 1% känna honom. Men mig lyckades ni på så kort tid känna väldigt väl. Det är sant. Det är sant. Ja. Super. Rocco, tack så mycket. Jag ska börja klippa nu. Vi hörs sen. För allihopa, speciellt för dig. Ah, mwah, mwah, mwah. Ciao bello. Ciao.